Hej på er och välkomna till ännu ett fullsmetat avsnitt av Jakt i jakt. Idag är vi i Schleswig-Holstein i norra Tyskland. Och som ni ser här bakom er så är högsta mode signalfärg. Det är nämligen the law of the land att ha signalfärg på sig även när man är på drevjakt. Eller ja, det är det ju såklart i Sverige också, men här måste man ha en signalfärgad jacka och helst också någonting orange på huvudet. Vi har varit och besökt Steiners fabrik där de tillverkar kikare och kikarsikten. Så ni kommer få se lite hur man gör när man slipar de små fina linserna och sätter ihop allting till ett system som fungerar. Och man testar dem i ugnar och man fryser ner och man doppar dem i vatten. Allt möjligt spännande. Här är ju drevjakt och det är en jättestor skillnad mot den svenska drevjakten förutom några små grejer. Man har ingen radio. Man har tider då jakten startar då och jakten slutar då. Och vi har en del jaktbart vilt, ungefär samma som det skulle vara på en vanlig drevjakt i Sverige. Förutom att här finns det tvättbjörn och mårdhund som de väldigt gärna vill att man skjuter på. Peppen är på topp här borta. Det står massa tyska farbröder i lustiga hattar och intressanta ansiktsbehåringar. Nu kör vi. Uppmärksamma har nog redan sett att jag inte har ljuddämpare på min bössa. Jag har skaffat en mynningsbroms. Tycker liksom, alltså jag är ju självklart ingenting emot ljuddämpare, jag tycker det är jättebra, men just på den här bössan tycker jag att balansen blir lite så här framtung. Jag har skaffat en mynningsbroms. Och då gäller det verkligen att se till att hörselskydden är med. Annars blir det obra i öronen. Det smäller nog jävligt. Tysk bevegungsjakt. Alltså, man tar en yta, man tar en area av sin mark. Så jagar man den en gång per säsong. Men då fyller man skogen med skyttar, hundar och hundförare. 20 minuter släpper de hundarna. Det är inte så att de ropar en rad eller tutar någon tuta eller någonting, utan här är det Deutsche Präzision och klockan 10.00 släpper man hundarna. Klockan 12.30 är jakten över. Det spelar ingen roll om det finns upptag eller någonting. Då blåser man av jakten. Så jag har satt larm på telefonen. Det kommer tjuta när klockan är 12.30. Då är det patron nu. Då är det slut att skjuta mig. Men man får givetvis börja skjuta på vilt som är lovligt och så vidare. Innan man släpper hundarna. Nu är vi här och så länge det är säkert och så vidare så får man ju skjuta. Vi jagar kron, dov, vildsvin, mårdhund och tvättbjörn och rådjur. Ja.
sönder nerför backen. Och jag har ett ganska ondskefullt träd här precis på min högra sida. Jag stod och väntade på att de skulle precis komma ut från bakom trädet. Men precis när de var bakom trädet, då fick de kon på oss och tvärnita och vände. Så jag fick ingen bra skjutchans. Sen såg jag dem ganska länge här. Kutt omkring bland snåren och sen drog de bort ditåt. Men jag misstänker att det finns en ganska stor chans att de kommer tillbaka snart. Så, ja. Jag släppte undan. Den där blir bra. En ensamhet. Jag tror inte. Ja, det är den inte. Mycket rådjur. Men jag och Kalle bakom kameran spottade varsitt rådjur samtidigt. Alltså med någon sekund emellan. En där borta och en där borta som kom rakt mot oss båda två. Men jag bestämde mig för att sikta på den vänstra för den kändes som den var bäst. För jag tappade bort den andra. Men den trippade iväg och jag fick aldrig något bra tillfälle. Sen vände jag mig om för att kolla var den där högra tog vägen. Då har den tippat 4 meter bakom tornet. Så jag vänder mig om och kollar, då får den syn på mig och drar. Passerade precis en liten del av drevkedjan. Så nu får man vara lite beredd på vildsvin och andra buktande djur här som kan smita runt och ta lite bakvägen liksom. En sån jävla otur alltså, 4 rådjur i pass. Och det har inte gått något bra idag. Rådjur nummer 5 sprang oss förbi det här tornet. Det var väldigt lugnt, ganska bra stund. Och så precis när man stod och tittade åt andra hållet så rasade det till bakom. Vänder man försiktigt och så möts våra blickar, jag och rådjuret. Äntligen lite regn. Det känns ju som att man inte har sett en regndroppe på flera månader. Går närmare.
till slut kommer det rådjur som inte är superstressade och som inte springer speciellt fort och som dessutom stannar med bredsida precis 40-50 meter bort. Och tydlig träff i bogen eller precis strax bakom. Så den ligger garanterat här borta. Det var ju skoj. Det var ju skoj. 9 rådjur i pass. Det är ganska mycket rådjur då. Men inga andra viltslag överhuvudtaget har jag sett här. Det ska bli lite spännande att se vad som ligger efter den här jaktdagen i slut. Här kör vi bara en sån. En lång sån. Och snart kommer larmet ringa på mobilen och då är det patroner. Där går larmet. Jakten är över och det är patronlur som gäller. Och ja, det har ju inte varit något fel på vilttillgången direkt kan man säga. Jag har några missade chanser och några haft lite otur med hur de har gått och de har rört sig. Och de har varit nära tornet och de har fått syn på en och studsat härifrån och så vidare. Men all in all, en bra dag. Jag ska bara stänga av det här tjatiga larmet så slipper man höra mer. Så. Här har vi blod och maginnehåll. Ben. Där borta är den. Ja, fin liten bock. Eller ja, ganska stor bock men inte så stora horn. Här satt träffen. Så aningens långt bak men helt klart avsedd effekt på det skottet. Då så, ska vi dra ut den här rackaren till vägen. Alltså de har ju en grym setup här. Elverk, vattentank, vattenslang. De tar ut sin John Deere och hänger upp djuren. Och så kommer byns slaktare hit och ser till att allting blir uttaget på ett professionellt sätt. Alltså grymt, det här går undan. Och ja, det är bara forsar in djur nu. För varenda bit så kommer djur. Nu har jag fått reda på att så här. Alla de här rådjur man ser ute på alla fälten som håller på att mumsa på kvällarna. De sitter och trycker i skogen på dagarna. Det är därför det är så sjukt mycket rådjur. Det ligger alltså ett 30-tal rådjur säkert här. Helt otroligt. Men så är det. Ja, vad kul. Kul. Jag har sett 9 rådjur i pass idag. Sen kanske var några som var samma. Sannolikt var det ju det. Men 9 obs. Och så ligger det en kron och några vildsvin än så länge. Så får vi se vad som trillar in det här närmsta tiden. Bra setup. Steiner Optik står det högst uppe på huset. Och här gör de ju såklart alla sikten och kikare. Vi går in och kollar dem här. I'm Patrick Borat and I'm the export manager for Steiner for the sister company Export. To make a scope, we do it also here in Bayreuth. First of all, we buy the glass for sure. Then we do all the glass work here in Bayreuth. So we do the grinding, the polishing to get the right shape of the lenses. This is the first step. I mean, this is where the this is the grinding. Yeah. That's how we get the lenses. That's the rolling of the lens. My name is Andreas Ruf. I'm the head of manufacturing by Steiner Optik. The grinding is with pellets. The smooth grinding. It's a metal diamond mix, and so we bring it in the right sphere, and then we grind the lenses with these pellets. And that's we preparing for the polishing. And now we have the prisms. Okay. We produce not one prism. We produce more prisms on one step. Yeah. But the steps are the same. It's the grinding machine,
first grinding and also the smooth grinding we do on the same machine. And after that we have the polishing machines. Because there are so many tiny little steps that we have to go through, even if it's a scope or a bino, we need a lot of handwork in it, and you can't have a robot for every step, especially for our quantities. Här kan man ju se rätt bra skillnad här mellan en polerad och icke polerad. Så här kommer den från den första grinding, och sen när den är polerad så ser den ut så här då förhoppningsvis. Ser smart ut. That's special prisms for the Night Hunter, 8x56. They are black on the outside for Streulicht. It's on German, Streulicht. Streulicht, det är ströljus kan vi säga på svenska. Alltså det är, de här målade svarta för att det inte ska börja läcka ljus ut ur prismat, utan det ska stanna kvar där inne. That's the manufacturing of the lenses and the prisms. Yeah. The next step is now the coating. Okej, här bakom mig är liksom hjärtat av det hemligaste på hela Steiner. Här bakar man glasen, så man gör coatings, man stoppar in dem i en ugn och så lägger man in lite sån här pulver och hemliga medel som de inte vill berätta. Det är ingen nästan som vet vad det är i de där medlen. Och så bakar man det upp till 300 grader och så förångas det, sen så ramlar det ner på linserna som en fin dimma. Så gör man det upp till 15, 16, 17 gånger och då får man den perfekta coatingen på linsen som gör att det reflekteras något ljus. Och coatingen gör att mindre ljus reflekteras från ytan av linsen. Och ju mindre ljus som reflekteras av linsen, desto mer och bättre ljustransmission får man genom kikaren eller kikarsiktet. Och det vill man. After this we have a final quality check if all the lenses are good in shape and the optic is fine as it should be, and then we go through to the assembly where we put all the lenses together and put them in the scope, put the reticle in the scope, and also again do a final quality check. Beside that we have, between every step we have a quality check to ensure our products are completely fine if they leave our company here. Just nu när vi är här, då håller de på att sätta ihop de militära kikarsiktena, vilket gör att vi får inte filma där inne. Därför ska vi kolla lite på hur de sätter ihop kikare. Det är ungefär samma process, men det är inte sikten utan det är bara binos som de säger här. So also we have in the by the binoculars we also have some assemblies. That's the objective assembly where we put the lenses and the objective mounts. Then the prism system, which we do also in some special mounts, which we can fix it after that, and also the ocular system. And these three big assemblies are produced in these areas, and after that it comes everything together to a completely binocular, and this we put then in the ovens overnight. The last step is the rubber arming, which we should put the rubber arming on the binoculars for delivered in the quality assurance. If we compare ourselves to the competition, we are not in this high level price range as the high-end product of Swarovski, Kahles, Zeiss for instance, but we are in the middle price range, as I said before, for €1,000, and here we are definitely the best, with the best optics, the best performing scopes on the market right now. Här är det som en rekyltest. Man smäller siktet mot en grej, uppnår 900G för att det ska hålla för en rejäla smällar. Det är inte så ofta jag skjuter automateld när jag står på pass, men det är bra att veta att de tål 500 skott på raken. Vi går vidare. So we heat it up on 80 degrees for 1 hour. That's a normal ISO test for binoculars. Det är ganska varmt. Och det funkar. Den här har nyligen varit i frysen då, kan man säga. Den är full med kondens och annat mys. Men då ska den ha legat och gojsat i 32 minusgrader ett tag. Bara för att kolla att det inte händer något fel med det. Då ska alla såna här grejer fungera och vi ska gå vidare på fokusrattar och allt möjligt. Why we use also nitrogen and put nitrogen inside, that after the cold test is no creating fog in the inside of the lenses. So it's airtight? Yeah. Yeah. Crystal clear. That's good.
they start now other test. It's the bump test. It's also also a transportation test or a shock test for the product. Bump test, alltså man slår den i golvet i 40G 1000 gånger. Bara för att se att allting sitter kvar, inga prismor lossnar, det inte ramlar in massa skräp och damm som kommer kanske ramla inuti. Så utan 1000 gånger 40G, det motsvarar väl, kan jag tänka mig, släppa den från liksom biltaket eller något annat. Så att det ska de klara helt enkelt. Här har vi en Steiner-kikare som låg i en Humvee som blev bombad under Desert Storm. Det är inte så här jättemycket kvar av den egentligen, men hyfsat grumsig bild, men man kan fortfarande titta i den. Det är rätt coolt alltså. Den har ju både brunnit, blivit sprängd och legat i ett bilvrak som brann. Och det är stora bucklor och skit överallt, men det funkar. Do you have any news, anything coming up that we would like to know? For new products for 2020, we looking for a new scope range, which we are really proud of right now, and it's going to be a really good and great scope, also for a good price point and with enhanced quality, and yeah, we're looking forward to it. But I can't tell any more right now, but we will see it at the IVA show, and it's going to be a really great scope. Okay, so we have to go to IVA then. Yeah, Yeah, for sure. We have to drink some beer. Yeah.